Viktor Ekbom, du har blivit uttagen till Tre Kronor. Berätta, hur känns det här? Självklart jättekul. Det blir en roligare avslutning på säsongen nu som vi åkte ut lite, eller väldigt bittert. Så, men det blir lite roligare avslut på säsongen ändå. Är det något du har tänkt på att det skulle kunna bli? Ja, nej, det har man väl inte direkt tänkt på, utan nu har det varit fullt på vårat slutspel. Men sen, nu när vi blev utslagna, så, som jag sa, så var det en väldigt rolig överraskning. Du, de andra killarna drar på lagresa, men du får vara kvar och träna lite då? Ja, precis. Nej, man hade väl gärna åkt med där också, men det kanske inte är den bästa uppladdningen ändå. Vad har du för förväntningar på Tre Kronor? Ja, egentligen ingenting. Åka dit och ha väldigt roligt bara.